Vad kan det bli utav det här? Lundberg fyller på, Arvid Lundberg in på nytt! Och då är det en skyttekung som kommer i rätt position, för det gör han nästan alltid. Om Arvid eller Elmer står då framför, Arvid skymmer, ett bra powerplay från Frölunda. Pucken går i mål till slut! Filip Johansson ändrar den riktning, eller styr, skickar iväg ett höstlöp. Han liksom bröstar ut sig, tar med kroppen för att styra den in i mål, vilket är eminent. Och han håller armen in till som det ser ut. Det är mål.